Välkommen tillbaka! Hoppas verkligen att de här videorna kan hjälpa dig. Hej mina vänner! I den här videon ska vi tillsammans lära oss några av de viktigaste fraserna på svenska samt använda några grundläggande verb som är användbara i vardagliga samtal. Vi kommer också att göra roliga övningar som hjälper dig att utveckla dina läs- och lyssningsfärdigheter. Jag önskar er en trevlig och givande titt. Jag andas djupt varje morgon. Jag andas djupt varje morgon. Hon andades snabbt efter loppet. Hon andades snabbt efter loppet. De viskar hemligheter till varandra. De viskar hemligheter till varandra. Han viskade i mitt öra igår. Han viskade i mitt öra igår. Vi klättrar upp för berget varje sommar. Vi klättrar upp för berget varje sommar. Hon klättrade upp i ett högt träd förra veckan. Hon klättrade upp i ett högt träd förra veckan. Han sparkar hårt på bollen. Han sparkar hårt på bollen. Hon sparkade på dörren av misstag. Hon sparkade på dörren av misstag. Jag drar stolen närmare bordet. Jag drar stolen närmare bordet. Han drog repet hårt. Han drog repet hårt. Jag andas djupt varje morgon. Jag andas djupt varje morgon. Hon andades snabbt efter loppet. Hon andades snabbt efter loppet. De viskar hemligheter till varandra. De viskar hemligheter till varandra. Han viskade i mitt öra igår. Han viskade i mitt öra igår. Vi klättrar upp för berget varje sommar. Vi klättrar upp för berget varje sommar. Hon klättrade upp i ett högt träd förra veckan. Hon klättrade upp i ett högt träd förra veckan. Han sparkar hårt på bollen. Han sparkar hårt på bollen. Hon sparkade på dörren av misstag. Hon sparkade på dörren av misstag. Jag drar stolen närmare bordet. Jag drar stolen närmare bordet. Han drog repet hårt. Han drog repet hårt. De skjuter vagnen tillsammans. De skjuter vagnen tillsammans. Hon sköt lådan under sängen.
Hon sköt lådan under sängen. Han förstör alltid sina leksaker. Han förstör alltid sina leksaker. Hon gick sönder glaset igår kväll. Hon gick sönder glaset igår kväll. Jag lagar min cykel när den är trasig. Jag lagar min cykel när den är trasig. Han lagade datorn igår. Han lagade datorn igår. Tjuven stjäl pengar från folk. Tjuven stjäl pengar från folk. Någon stal min telefon förra veckan. Någon stal min telefon förra veckan. Ibland ljuger han för sina vänner. Ibland ljuger han för sina vänner. Hon ljög om sin ålder. Hon ljög om sin ålder. De skjuter vagnen tillsammans. De skjuter vagnen tillsammans. Hon sköt lådan under sängen. Hon sköt lådan under sängen. Han förstör alltid sina leksaker. Han förstör alltid sina leksaker. Hon gick sönder glaset igår kväll. Hon gick sönder glaset igår kväll. Jag lagar min cykel när den är trasig. Jag lagar min cykel när den är trasig. Han lagade datorn igår. Han lagade datorn igår. Tjuven stjäl pengar från folk. Tjuven stjäl pengar från folk. Någon stal min telefon förra veckan. Någon stal min telefon förra veckan. Ibland ljuger han för sina vänner. Ibland ljuger han för sina vänner. Hon ljög om sin ålder. Hon ljög om sin ålder. De röstar i valet. De röstar i valet. Vi röstade förra året. Vi röstade förra året. Jag önskar fred och lycka. Jag önskar fred och lycka. Hon önskade resa utomlands. Hon önskade resa utomlands. Jag litar på min bästa vän. Jag litar på min bästa vän. Han litade på henne med sin hemlighet. Han litade på henne med sin hemlighet. Vi hoppas på bra väder imorgon. Vi hoppas på bra väder imorgon. Hon hoppades få se honom igen. Hon hoppades få se honom igen. De planerar sin semester varje år.
De planerar sin semester varje år. Vi planerade en överraskningsfest. Vi planerade en överraskningsfest. De röstar i valet. De röstar i valet. Vi röstade förra året. Vi röstade förra året. Jag önskar fred och lycka. Jag önskar fred och lycka. Hon önskade resa utomlands. Hon önskade resa utomlands. Jag litar på min bästa vän. Jag litar på min bästa vän. Han litade på henne med sin hemlighet. Han litade på henne med sin hemlighet. Vi hoppas på bra väder imorgon. Vi hoppas på bra väder imorgon. Hon hoppades få se honom igen. Hon hoppades få se honom igen. De planerar sin semester varje år. De planerar sin semester varje år. Vi planerade en överraskningsfest. Vi planerade en överraskningsfest. Jag bjuder in mina vänner på middag. Jag bjuder in mina vänner på middag. Hon bjöd in mig till sitt bröllop. Hon bjöd in mig till sitt bröllop. Vi firar födelsedagar med en tårta. Vi firar födelsedagar med en tårta. De firade sin seger. De firade sin seger. Han ber om ursäkt när han gör misstag. Han ber om ursäkt när han gör misstag. Hon bad om ursäkt för att hon var sen. Hon bad om ursäkt för att hon var sen. Jag bjuder in mina vänner på middag. Jag bjuder in mina vänner på middag. Hon bjöd in mig till sitt bröllop. Hon bjöd in mig till sitt bröllop. Vi firar födelsedagar med en tårta. Vi firar födelsedagar med en tårta. De firade sin seger. De firade sin seger. Han ber om ursäkt när han gör misstag. Han ber om ursäkt när han gör misstag. Hon bad om ursäkt för att hon var sen.
Hon bad om ursäkt för att hon var sen.